prisat vare Herren. Ja, jag är väldigt tacksam för alla förebedja, alla understödja som har varit med i många år och möjliggjort det här missionsarbetet. När jag tänker tillbaka på alla konferenser vi har haft här i Småland så gör jag det med djup tacksamhet för att dessa konferenser har betytt oerhört mycket för det här missionsarbetet. Jag vet att det finns människor här i eftermiddagen som har varit med i många år och stött arbetet på olika sätt. En del har underhållit fadderbarn, andra har stött Team 1000 och andra har varit med och sänt in till olika behov. Och detta har lett till att arbetet har växt till många olika länder. Vi berör nu mer än 10 olika länder och som ett resultat av trosinstans arbete så tror jag att vi har fått vara med och bygga upp mer än 2000, jag tror att det är nästan 2400 församlingar i Afrika och även bort i Asien. Och dessa församlingar har cirka 130 000 medlemmar och jag ger Herren all äran. Halleluja. Det är underbart att se vad som sker när man vågar lyda ett tilltal eller en vision. Och vi bara vet att det här är någonting som föddes fram genom Guds ande. Gud la ner det i våra hjärtan, Gud la ner det i vår församling. Och så begynte vi att handla på det som Gud visade oss. Och sen har vi fått se den här expansionen. Och vi tror ändå att det här är bara början. Vi tror att Gud har mycket mer i beredskap. Vi tror att vi kommer få uppleva något mycket starkt i den här sista tiden. Och när vi har varit här i bön inför Gud så har vi bara förnummit att det är något mäktigt som har vilat över den här konferensen. Och vi har bara bett om att Smålandskonferensen ska få bli allt starkare. Att vi ska få gå ifrån kraft till kraft. Och att det ska få stiga ifrån härlighet till härlighet. Så vi prisar Herren för allt vad han har gjort under åren som ligger bakom. Men vi är inte nöjda. Vi räknar med mera. Därför vi tjänar en stor och mäktig Gud. Vi tjänar en Gud som gör under. Vi har sett Guds under i detta missionsarbete. Vi har sett Guds under ute på missionsfälten. Vi har sett hur skarorna har kommit och tagit emot Jesus. Vi har sett hur sjuka har blivit helade. Och vi har sett hur alla dessa församlingar har växt och förökats. Och församlingar som bara var små för ett antal år sedan är stora idag. Vi har hört om församlingen i Indien som har växt till 4000 medlemmar. Jag kommer ihåg när jag kom första gången till den här församlingen borta i Coimbatore i Indien. Då höll man till bara i en liten utbyggnad jämte sitt hus. Och vi hade ju starka möten där. Och jag kommer ihåg vid ett tillfälle kom Guds ande över mig när jag bad i det här huset. Och så gick jag ner och predikade i församlingen och profeterade om att Gud skulle ge dem en stor kyrkbyggnad. Och då sa Jobb som är grundaren av arbetet, vi har ju hans sonson här med oss. Han sa då att nu åker vi direkt ut till en plats där jag känner att vi ska kunna köpa en tomt och bygga en kyrka. Så vi åkte ut till den här platsen och ställde oss och vi började bedja. Och Guds ande och härlighet sanktionerade den här platsen. Halleluja! Och nu har man byggt en kyrka som rymmer bortåt 2000. Men man håller på att bygga ut en kyrka som ska rymma 5000 på den här platsen. Prisat vare Herren. Halleluja. Så vi bara prisar Herren för han verkar starkt genom sin ande. Men nu ligger också Sverige på vårt hjärta. Och jag vet inte varför men jag kommer inte bort ifrån Sverige. Och sedan jag kom hem från Kenya, jag var ute med min kära hustru Ingrid här 2 månader i Kenya i början på året. Vi hade underbara möten i Kenya, vi hade underbara möten i Tanzania. Vi upplevde en stark smörjelse och skaror samlades och det bara bröt igenom i möte efter möte. Och vi bara fick prisa och lova Herren för allt det underbara som har skett i Kenya. Vi tackar Gud för den här starka väckelse som har lett till att jag tror mer än 70% av Kenyas befolkning är frälst idag. Halleluja.
Så Gud gör underbara ting ute i den tredje världen. Därför att det är mycket fattigdom, det är mycket nöd. Och när vi kommer och predikar evangelium så känner man att vi behöver det här med Jesus. Vi behöver evangeliet. Och så öppnar man sina hjärtan och tar emot Guds ord, tar emot Jesus. Och det blir som ringa på vattnet. Stam efter stam blir frälst och väckelsen går fram som en eld. Men vi upplever att tiden är inne för Sverige. Och jag har fått ett budskap den här förmiddagen. Gud har bara lagt det på mitt hjärta. Befria landet. Halleluja! Halleluja! Tiden är inne för att vi ska uppleva en befrielse även i vårt land. Och jag har förnummet upplevt att Gud har en strategi för att det här landet ska befrias. Och Gud behöver många som är villiga att koppla samman med hans strategi för att vi ska få uppleva ett genombrott i Sverige. Halleluja. Det ligger liksom i luften nu, känner jag. Halleluja. Halleluja. Jag tror att stunden är inne. Då ska vi ska få uppleva att Herren ska böja sig ner till det här landet än en gång. Och vi ska få uppleva än en gång att Gud ska vidröra det här landet. Det här landet som har fått uppleva så många väckelser. Det här landet som har fått uppleva så mycket nåd. Gud har rest upp mäktiga redskap i det här landet. Som har varit med och tjänat Gud till stark väckelse. Men nu upplever jag att tiden är inne när Gud ska resa upp befriare i det här landet. Halleluja! Halleluja! Och det är så starkt här i anden. Att nu eller aldrig. Jag tror inte vi har lång tid kvar. Jag tror att snart brister skyn och Jesus kommer tillbaka. Men det är många i det här landet som upplevt profetiskt. Att innan skyn brister ska vi uppleva ännu en skördetid i Sverige. Skörden är mogen i det här landet. Det är tillräckligt med misär och elände i det här landet. Svenska folket är nedkört i knark och sprit. Ungdomen håller på att gå under i allt detta i träsket. Men jag tror att Gud ska räcka ut sina händer. Och jag tror att Gud ska resa upp män och kvinnor i det här landet. Som ska vara med och sträcka ut sina händer i Jesu namn. Och förmedla frälsning, förmedla helbrägdagörelse och förmedla befrielse. Halleluja. Jag tror att i stad efter stad, i samhälle efter samhälle ska vi få uppleva att Herren kommer med sin ande. Om det finns folk som är redo, om det finns församlingar som är öppna, om det finns män och kvinnor som ställer sig till Guds förfogande, så ska Guds ande komma på ett starkt sätt. Halleluja! Och vi ska få se Guds under, vi ska få se Guds kraft, vi ska få uppleva att apostlagärningarna blir också nutid i Sverige. Halleluja. Shimma zemri venis. Halleluja. Halleluja. Och det har bara sjungit inom mig hela konferensen här. Att tiden är inne för helande. Tiden är inne för befrielse. Tiden är inne för väckelse i Sverige. Tiden är inne för Guds härlighet i Sverige. Tiden är inne för Guds kraft i Sverige. Tiden är inne för genombrott i Sverige. Halleluja. Kära Gud, och nu får vi inte backa. Herren har mött oss, Herren har rört vid oss. Vi har upplevt hans mäktiga smörjelse. Och om vi går härifrån den här konferensen i denna kraft och smörjelse, så ska vi få vara med och befria. Herren behöver befria i det här landet. Där finns nog med apatiska kristna i det här landet. Där finns nog med deprimerade kristna i det här landet. Där finns nog med nedböjda kristna i det här landet. Men nu vill Herren bryta apatin. Herren vill bryta depressionen. Herren vill räta upp sin församling. Så vi kan stå upp och förkunna hans härliga gärningar. Halleluja. Prisat vare Herren. Åh, halleluja. Åh, halleluja. Känner ni inte att tiden är inne? Kära Gud, och Herren han kommer bara lägga sitt ord i din mun. Han kommer att sätta sitt svärd i din hand. Och han kommer att smörja dig med frisk olja. Och du ska få vara med och befria i Jesu namn. Halleluja, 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 halleluja.
Halleluja. Och Herrens ande ska komma över tjänare och tjänarinnor. Enlighet med profeten Joel. Och när Herrens ande kommer över dig så kommer det inte att bli jobbigt och svårt och tungt längre. Utan du kommer få uppleva en helt ny dimension. Därför att det går inte i egen kraft. Det går inte genom egna ansträngningar. Det går inte genom egna strategier. Det går inte genom egna program. Vi har snart prövat allt. Vi har prövat alla koncept. Vi har farit till Sydkorea och hämtat koncept. Vi har farit till Sydamerika och hämtat koncept. Men det räcker inte med koncept. Vi behöver den heliga ande. Halleluja. Halleluja. Ja, den enda möjligheten till ett verkligt vidrörande i Sverige, det är att Herrens ande kommer över det här landet med en sådan överbevisning att det sker som det skedde på Finnis tid, att det sker som det skedde i pingsväckelsens tid, då man bara ropade om frälsning. Ja, det sägs att Guds ande var så starkt utgjuten i väckelsetiden så att människor upplevde både himmel och helvete så starkt, så att Finni predikade var en del som tog tag i pelarna. De upplevde att de höll på att ramla ner i helvetet. Vi behöver en andes överbevisning i vårt land så både himmelen blir levande och helvetet blir levande. Och vi upplever att vi behöver en frälsare. Sverige behöver en frälsare. Och det finns en underbar frälsare och hans namn är Jesus. Halleluja. Halleluja. Prisat vare Herren. Och det kom till mig ett ord ifrån Obadja. Jag har aldrig predikat från Obadja tidigare. Finns bara ett kapitel. Och jag ska bara läsa den sista versen. Obadja 1:21. Frälsare ska dra upp på Sions berg för att döma Esaus berg. Och riket ska tillhöra Herren. Frälsare ska dra upp på Sion. Vi är utkallade. Vi är utkallade ifrån synden. Vi är utkallade ifrån världen. Vi är utkallade ifrån det gamla adamitiska kötsliga livet. Och vi är utkallade för att vi ska tillhöra Herren. Och det står i Hebreerbrevet i det 12:e kapitlet. Och det här handlar om vad vi är utkallade till. För jag tror att många har tappat bort vad vi är utkallade till. Man har förlorat sin sanna identitet. Och man har blivit både sekulariserad och förvärldsligad. Men vi måste förstå vår utkårelse. Vi måste förstå vad vi är utkallade till. Gud har kallat oss ut till något som är så underbart, som är så mäktigt. Så allt i den här världen bara bleknar bort mot det som vi är utkallade till. Och svensk kristenhet måste uppleva på nytt vad vi är utkallade till. Halleluja. Halleluja. Käre Gud, vi är utkallade till någonting. Och det står i Hebreerbrevet 12:e kapitlet. Nej, ni har kommit till Sions berg och den levande Gudens stad, det himmelska Jerusalem, och till änglar i mångtusental, till en högtidsskara, en församling av förstfödda som har sina namn skrivna i himlen, till en domare som är allas Gud och till andarna hos de rättfärdiga som har nått fullkomning. Ni har kommit till den nya förbundets medlare Jesus, till det renande blodet som talar starkare än Abels blod. Halleluja. Vi är en högtidsskara. Vi är utkallade till fest. Och vi firar Jesus. Det var så underbart igår att höra Don Piper tala om himmelen. Himmelen är verklig. Men redan här och nu får vi en försmak av himmelen. Och förlorar vi försmaken av himmelen, vad händer då i Guds församling? Man blir förvärldsligad. Man börjar mer och mer smaka på det som finns där ute i världen. Och det är därför svensk kristenhet har problem. Men både med att man super och man kommer ut i världens nöjesliv. Och man drar sig längre och längre utåt. Men Gud håller på med något starkt nu. Gud håller på nytt på att börja manifestera sig bland ett folk i Sverige som inte har kompromissat med världens väsen, utan de har bara bestämt sig, vi ska gå med Gud.
Vi är de utkallade som i den här sista tiden ska lyfta korsets baner. Och vi ska predika evangelium med en sådan kraft så att till och med apostlagärningarna kanske kommer att blekna lite. Ja, du säger att nu tar du till. Men Jesus sa att ännu större ting ska ni göra. Ja, vi tror att det ska bara öka och öka. Vi tror att en församling ska marschera fram i den här sista tiden som kommer att vara beklädd med kraft ifrån höjden, som kommer att vara beklädd med den smörjelse och den kraft som gör att vi bara kan säga enlighet med mitt ord var botad, enlighet med mitt ord var botad, och blinda ska få sin syn, döva ska få sin hörsel, lama ska gå och döda ska uppväckas. Halleluja! Prisat vara Herren. Halleluja. Det är hög tid att vi får tillbaka vår identitet. Vår identitet är Kristus. Vi är kallade ut för att förmedla Kristi liv i en döende värld. Och jag blygs icke för det mäktiga evangelium som han har gett. Utan jag vill fortsätta trots att jag har blivit lite till åren. Så vill jag fortsätta med Josua och Kalebs generationen tillsammans med den nya generationen, Daniel Wiklund, Johannes Amritz och andra Herrens tjänare. För jag tror att det kommer att ske en mäktig sammankoppling mellan grånade kämpar som vet vad väckelse handlar om. Därför hade jag varit med om väckelse förr. En del kom till mig när jag blev frälst i Jönköping och sa, vi har varit med på Algot Niklassons tid. Vi visste vad det handlade om. Det hade varit med om dessa mäktiga möten i Jönköping. Då blinda fick sin syn, då döva hörde. Och den unge Algot Niklasson predikade en sån smörjelse så hela Sverige skakade. Men Herren kommer att resa upp nya nasirer i det här landet. Det här landet har inte tagit vara på de nasirer som Gud har rest upp. David Wilkerson uttalade en ganska starkt profetiskt budskap om att man inte har tagit vara på de unga nasiren i det här landet. Vi ska ta vara på dem. Vi ska lyfta händerna på dem. Vi ska beda för dem så att Gud får bruka dem som befriare. Halleluja! Kära Gud, Herren sänder befriare till det här landet. Och det är jätteviktigt att vi tar emot dem. Vi öppnar våra hjärtan för deras budskap och får del av det som bor i deras hjärtan. För landet ska befrias. Halleluja. Vi är utkallade i den här sista tiden till ett uppdrag som är så, tror jag, enormt så många kan inte fatta det. Det finns de som har sett i syn och visioner vad Gud kommer att göra den här sista tiden. Men det som man får skåda i anden, den armé som kommer att marschera i den sista tiden. Tommy Hicks är en av de redskap som fick se den här synen om jätten som låg bunden, fjättrad, som var belamrad med grus och damm och allt möjligt elände. Och som var formligen överhöll med en massa som man upplevde demoniska krafter. Men så fick han se hur den här jätten begynte att resa sig. Jätten skakade av sig dammet. Och det är på hög tid att dottern Sion skakar av sig dammet och stoftet. Halleluja! Och så upplöses den här väldiga jätte i tusentals av människor. Och så fick han se dessa silverfärgade moln. Och han fick se som genomskinligt ljus. Han fick se som eld som bara föll ifrån dessa moln. Och det föll på den här skadan. Och det blev beklädda med en övernaturlig kraft. Och i den här kraften gick det åstad över länder. Och det gick åstad över den här jorden. Och det bara proklamera ut enlighet med mitt ord var botad. Och Herren verkade med dem. Och stadfäste ordet. Mäktiga under och tecken skedde överallt i världen. Och så fick han se hur en mäktig gestalt uppenbarades i skyn. Och det var Jesus som uppenbarade sig. Och så fick han se hela den här väldiga armén bara lyfta och gick in i härligheten. Halleluja, jag tror på en sån avslutning. Jag tror på en sån avslutning, mina vänner. Guds församling ska sluta i triumf.
när det är mycket som nedtynger, när det är mycket som hindrar och när det är mycket som har kommit in som gör att Herren kan inte använda och bruka sin församling som han vill. Men här läser vi om att Gud sänder frälsare till Sion. Vi läser även i Gamla testamentet om Israel, hur det gång på gång kom under fiende. Det kom under midjaniterna, det kom under filisterna, det kom under andra främmande folk. Och det kom i slaveri och de började liksom uppleva plågan. Och så i sin plåga, i sin nöd, så började de ropa till Gud. Och när de ropade till Gud så vände sig Gud igen till dem. Vi läser om det här i domarboken när Gideon trädde fram och de var i förtryck under Midjan. Och Israels barn gömde sig i grottor. Och så fort man försökte att så lite grann så kom midjaniterna och bara skövlade. Jag tycker det är ganska typiskt för vår situation. Vi försöker att så ut evangelium. Vi försöker evangelisera. Men så kommer midjaniterna och bara förstör och fördärva. Och det finns så mycket avfällning i det här landet. Fienden har försökt att skövla och förstöra utsädet och skörden. Men jag upplever inte längre. Herren ska uppresa och bli friare. När Israels barn ropade till Gud så reste han upp i friare eller fälsare som det hette. Det står i domarboken 3:9. Men Israels barn ropade till Herren och Herren lät då en fälsare uppstå bland dem som räddade dem. Nämligen Otniel, Kalebs yngre bror. Jag tyckte det var så underbart, det här Kalebs yngre bror. Vi vet vem Kaleb var. Han var den man som sa, ge mig höjderna. Trots att han var 80 år gammal så sa han, ge mig höjderna. Och där bodde ju Anaks jättar. Och vi hörde om jättar här tidigare. Och vi hörde också tidigare om att det svärd som Goliat har riktat mot det här landet kommer att vändas mot honom själv. Och hans huvud kommer att falla. Halleluja. Halleluja. Och här hade Kaleb en yngre bror. Och jag tror att Kaleb har många yngre bröder och systrar här. Som ska vara med. Halleluja. Och så står det att Herrens ande kommer över Otniel. Och Herrens ande ska komma över dig. Och du ska få vara med och bli fria. Länge nog har Satan ockuperat hela landet. Länge nog har han härjat i det här landet. Länge nog har han förfört våra ungdomar. Länge nog har han förfört vårt land. Men jag säger i Jesu namn, inte längre. Herren kommer att resa upp i friare i hela landet. Som inte kommer att fråga efter vad människor säger, vad människor tycker eller tänker. Men det kommer bara fråga efter vad Herren säger och vad Herren tycker och tänker. Halleluja. Ora kemrivini alambrezonias. Halleluja. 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 Så kom det ockupation igen. Men då kom Herrens ängel till Gideon som höll på att klappa ut vete i vinpressen. Och det finns de som försöker ta vara på Guds ord i det här landet. Om man klappar ut vetet så att säga i vinpressen för att få liksom del av lite av Guds välsignelse. Och så kommer Herrens ängel på besök. Och så säger Herrens ängel, Herren är med dig, du tapper stridsman. Och Herren säger till dig, du kanske känner dig lite rädd. Du känner dig betydelselös. Du upplever kanske att du inte förmår uträtta så mycket. Men Herren säger till dig att han är med dig. Han vill använda dig, han vill bruka dig. Gideon tyckte han var den ringaste i sin faders hus. Och du vet, när jag blev frälst i Jönköping en gång så upplevde jag väl mig som den ringaste i min faders hus. Du kan bara läsa boken som ligger där ute om hur jag blev frälst och hur jag fick uppleva kallelse. Och jag var ju det svarta fåret i familjen. Och min bror här, som sitter här, han trodde aldrig jag skulle bli frälst. Jag var så hård, jag var så tuff. Det gick inte att vittna för mig. Men så drabbade Gud mig i Jönköping. Och Herrens ande kom över mig. Och Herren fyllde mig med den heliga ande, sealed. Och så fick jag dra ett tag ut i Sverige när jag var 24 år gammal. Och sen vidare till Afrika och till många länder. Och jag upplever på något sätt att Herren kommer att drabba människor. Herrens ande ska komma över människor som får vara med och bli fria. Förmedla frälsning och helande och upprättelse till det här landet. Halleluja.
Nu har vi varit drabbade av så mycket destruktivt. Vi har varit drabbade av så mycket sjukdom. Och det är så mycket av cancer och elände i vårt svenska samhälle. Så att sjukvården står hjälplös. Personalen räcker inte till. Resurserna räcker inte till i landet. Vad ska vi då göra? Jo, vi ska vända oss till Herren. Och jag är så glad för alla bönerörelser. Vi har haft starka bönesamlingar hemma i Hälsingland. Vi hade en stark bönesamling med Hans Marklund och ett team som kom till oss. Vi samlades, jag tror det var 5, och vi bad ända till 9:30. Och det var en sån smörjelse. Vi upplevde att himlen bara rämnade över oss. Och så kommer Daniel Wiklund till oss. Jag säger, kan inte du stanna på böneberget? Och nästan stora lilla salen nästan fylldes i betekyrkan. Och vi hade ett mäktigt bönemöte. Det vi upplevde på nytt, hur Herrens ande kom starkt över oss. Och vi bara kände att tiden är inne för befrielse. Tiden är inne för genombrott. Tiden är inne för en ny väckelse i det här landet. Halleluja. Shimbra zonia, lambre zonias. Halleluja. Gud har rest upp Gideon. Och vi läser gång på gång när det gäller dessa nasirer att Herrens ande kom över dem. Och jag känner då att Herrens ande har kommit över mig här. Och det är underbart att uppleva att Herrens ande kommer över dig. Herrens ande kommer över dig. Och när Herrens ande kommer över dig kan du utföra storverk. Jag ska säga, ska vi fortsätta i apati, i depression, i negativism och i kyrkopolitik, då kan vi glömma bort väckelse i det här landet. Men vill vi resa oss upp och säga att Herren kommer över oss med din ande, kom och besök oss på nytt. Ska vi få uppleva ett förvandlat Sverige? Gud är mäktig. Det är inte för sent. Halleluja. Tack Jesus. Halleluja. Så kom den nya ockupation. Vi läser om det här i domarboken. Och då läser vi om Simson. Hur Herrens ängel kom till hans föräldrar. Han blir utkallad att vara nasir. Han fick inte dricka någon vin eller starka drycker. Och man fick inte klippa håret på hans huvud. Och det talar om att vi är utkallade. Vi är avskilda. Och det talar också om att vi har ett gudomligt uppdrag och mandat. Och om detta är värdefullt för oss så kommer vi inte att tillåta den här världens väsenden, den här världens besmittelse, den här världens ande att inta våra sinnen och våra hjärtan. Utan vi håller kallelsen så högt. Utkallelsen är så dyrbar för oss. Smörjelsen är så dyrbar. Så vi vill inte kompromissa bort det för någonting i den här världen. Vi vill inte sälja det för någonting i den här världen. Vi vill inte låta någonting bedröva den heliga ande i våra hjärtan. Det är vad vi känner att det är så dyrbart. Det är så dyrbart att uppleva att Herrens ansikte lyser över mig. Det är så dyrbart att uppleva att den Herrens ande flödar i mitt hjärta. Och det är så dyrbart att uppleva att Herren talar till mitt hjärta. Så jag vill inte kompromissa bort det. Halleluja. Gud har kallat oss till Sions berg. Gud har kallat oss att vara en högtidsförsamling. Gud har kallat oss att förmedla hans evangelium. Att förmedla hans kraft. Att förmedla hans ljus. Men vad har vi gjort? Vi har låtit Sions berg, eller om vi säger församlingen, bli mer eller mindre ockuperad utav den här världens ande och väsende. Precis som Israels barn blev intagna, ockuperade, trängda, så har Guds församling idag på många håll blivit intagen, ockuperad, bunden, så man orkar ingenting. Det är bara suck och vånda. Och det är stönemöte när vi skulle ha bönemöte. Om det är en senare bönemöte, höll jag på att säga. På många håll har ju bönens ande bara avtynat helt. Stönemötena har upphört. Kära god. Ja, det är situationen. Vi måste vara ärliga. Ska vi komma till rätta med situationen i vårt land måste vi vara ärliga. Jag menar när både bönemötena och stönemötena är slut. Då är det slut med alla förutsättningar för någon befrielse. Hur ska våra samhällen och städer bli befriade?
om ingen vänder sig till Gud, ingen ropar till Gud, ingen känner någon nöd för situationen. Det finns inga förutsättningar, men prisat vare Herren, där finns en skara i vårt land. Där finns bönerörelse i vårt land, och det kommer att bara öka, har jag en känsla av profetiskt. För vi känner att tiden är inne när Gud måste besöka vårt land. Tiden är inne när frälsning måste komma till vårt land. Och våra församlingar ska befrias. Halleluja. Och därför kommer Gud att resa upp befriaren. Gud kommer att resa upp smorda tjänaren. Gud kommer att resa upp apostlar. Gud kommer att resa upp profeter. Gud kommer att resa upp evangelister. Gud kommer att resa upp smorda herdar. Gud kommer att resa upp smorda lärare som ska vara med och befria församlingen. Det är oerhört viktigt att vi upplever en förvandling när det gäller hela kristenheten i vårt land. En förvandling ifrån demokrati och byråkrati till en sann teokrati. Vi har blivit så influerade av humanism och demokrati så vi tror att församlingen är bara en vanlig organisation som ska skötas av mer eller mindre proffs som är duktiga på det här med organisation och allt det här. Men det räcker inte. Det behövs. Jag undervisar om det i Afrika, i Indien, om att sköta en församling på ett rätt sätt. Men det räcker inte. En församling måste ha två spår. Inte bara organisation och administration och en smord apparat. Men församlingen behöver också den andliga kapaciteten. Får vi både andlig kapacitet och kapacitet att organisera så kan vi se en stark församling. Och Sverige behöver starka församlingar idag. Ora Shemrivenias. Halleluja. Halleluja. Och vi ska bara bedja att Gud får resa upp befriade som ska komma upp på Sionsberg och komma med befrielse så att Guds församling blir befriad från allt människoverk. Så att Guds församling blir befriad från alla trälomsok. Så att Guds församling blir befriad från alla religiösa andemakter som binder och hindrar. Som är där med sina näbbar och kritiserar så fort man kommer med någonting. Om du kommer med en vision eller ett tilltal eller något profetiskt så är man där med den här kritiska näbben. Och äter sönder alltihop. Precis som Paulus sa om Galaterna. Ni äts och ni bits. Se till att ni inte äter upp varandra. Och en del församling har ätit upp varandra. Och så får man kalla på begravningsentreprenören. Vissa samfund har ju sådana också. Men kära Gud, vi tror inte på den vägen. Halleluja, det finns en högre väg. Halleluja. Istället för att avveckla och begrava ska vi se nya församlingar, fräscha församlingar, församlingar fyllda med Guds härlighet. Församlingar som ska vara med och befria det här landet. Halleluja. Shimma Zambri Venus. Halleluja. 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 Vi har en stor kallelse. Samtidigt upplever jag att det är en allvarlig kallelse. Jag tar Sverige till mitt hjärta med allvar. Tidigare har det varit mycket att det är missionsvärlden. Men jag upplever om inte missionsbasen här i Sverige får bli stark. Om vi inte får uppleva en mäktig förnyelse i Sverige så kommer vi att förlora kraften till att evangelisera och föra ut budskapet. Vi tackar Gud för all hjälp, för att hjälpa barn och hjälparbete. Men den huvudsakliga kallelsen är att predika evangelium. Många missionsorganisationer har blivit allt för upptagna bara utav det filantropiska, utav projektverksamhet, blivit belastade med så mycket projektpengar som man hinner inte med vare sig be eller predika evangelium. Då har vi missat den högsta kallelsen. Jesus sa, gå ut i hela världen och predika evangelium för allt skapat. Den som tror och blir döpt, han ska bli frälst. Men den som inte tror, han ska bli dömd. Och dessa tecken ska följa dem som tror. Genom mitt namn ska de driva ut onda andar. De ska tala i nya tungmål. Ormar ska de ta i händerna. Om de dricker något dödande gift ska de alls inte skada dem. Och på de sjuka ska de lägga händerna. Och de ska då bli friska. Och Herren verkade med dem och stadfäst ordet genom de tecken som åtföljer det. Tillbaka till urkristendomen. Djävulen gillar inte det. Han vill vi ska köra på i våra djupa fåror. Tills vi kör fast. I dyn höll jag på att säga.
som vi gör i Afrika ibland. När vi är ute med våra jeepar. Och det är ibland dåliga vägar, vet du, och det är djupa hjulspår i rätt vad det är, så fastnar man. Och jag har upplevt på något sätt att det är många som har kört fast. Man har kört i samma hjulspår. Och det har blivit djupare och djupare. Och det har blivit tyngre och tyngre. Till slut är man nere så det släpar på både, hör jag på att säga, på växellådor. Och det sista som sker är att hjulen spinner lite och det är lite dy. Kritik och allt möjligt. Hopplöshet. Ja, det är så svårt nu. Vi vet inte hur det ska gå. Vi ser om vi kan gå ihop några församlingar så vi blir några kvar. Det är ju populärt. Man måste slå ihop för det ska bli några i kyrkan på söndagen. Vi behöver en förvandling i det här landet. Halleluja. Åh, halleluja. Det behövs dynamiska församlingar. Det behövs befriade församlingar. Församlingar som tjänar i anden. Församlingar som sjunger lovsång i anden. Församlingar som predikar i anden. Församlingar som evangeliserar den heliga andens kraft. Är församlingar som praktiserar det samma evangeliet. Åh, halleluja. Prisat var det här. Åh, halleluja. Och vi ska se dem komma fram därför att Herren reser upp frälsare eller befriare på Sion. Halleluja. Och vi ska få uppleva en process då Gud ska befria sitt folk. Därför att nu är ropet starkt i vårt land. Ropet stiger upp överallt i vårt land. Man ropar om befrielse. Och då tror jag att stunden är nära då vi ska få uppleva befrielsen. Och när den befrielsen kommer, då kommer också Jesus berg att bli dömt. Vi läste om Sions berg. Sions berg talar om det andliga. Det talar om det himmelska. Det talar om det gudomliga. Och det är den kallelsen och utkåsen vi har. Mose sa till Herren, när man upplevde en svår situation, då det kommit in avfall av gudadyrkan, man dansade runt guldkalven, man stod upp för att leka så runt den här kalven, man åt och drack och stod upp för att leka, vad typiskt det är för många kristna sammanhang. Man äter och dricker och så står man upp för att leka. Kär Gud, ingen tid att leka längre, mina vänner. Vi ser vad som händer i vår värld. Terrorattacker, tsunamikatastrofer, AIDS-epidemin. Vi ser vad som händer. Det är ingen tid att leka för Guds församling längre. Sluta leka kristendom i det här landet. Tiden är inne när vi ska koppla samman med honom som kallar ut sin församling. Som lät sin församling födas på översalen i Jerusalem. Och församlingen föddes inte genom ett styrelsemöte. Genom ett enhälligt beslut utav en enhällig styrelse. Att nu ska vi ha en församling här i Jerusalem. Församlingen föddes när anden och elden föll på översalen i Jerusalem. Församlingen föddes genom en övernaturlig manifestation av Guds härlighet och kraft. Och församlingen kommer att sluta i andens eld och kraft. Och Guds församling kommer att sluta i en övernaturlig manifestation av Guds ande och Guds kraft. Och djävulen kan inte stoppa det. Halleluja! Och det religiösa kan inte stoppa det heller. Halleluja! För det här ligger på Guds agenda. Och vem kan hindra Guds agenda? Gud har sagt, jag gör vad jag vill både i himmelen och på jorden. Halleluja! Prisat vare Herren. Halleluja! Halleluja! Och när Sions berg blir befriat, vi upplever en befriad ande, en församling i det här landet som verkligen tjänar enligt med den nya förbundets principer. Den nya förbundet som inte är bokstav, inte är ceremoni och ritual, inte är ett mötesprogram med 7 punkter och sin punktering. Kära Gud. Amen, nu går vi hem och äter lunch. Punktering. Kära Gud. Ora Shemrivenias. Halleluja. Det nya förbundet är inte bokstav. Det är inte mänskliga påhitt. Eller mänskliga program. Eller religiösa ceremonier. Det är inte det. Men Paulus säger att det nya förbundet, det är ande. Halleluja.
Inte bokstav, men det är ande. Och det är därför vi behöver få uppleva ett nytt flöde från himlen i våra församlingar i Sverige. Vi behöver få uppleva på nytt att Guds ande kommer med glädje. Att Guds ande kommer med styrka. Att Guds ande kommer med kraft. Så att människor som är plågade, nedböjda, deprimerade, apatiska kan få uppleva en underbar befrielse. Så att armarna åker upp på nytt i våra köken. Man börjar prisa och lova Herren i anden. Och man börjar förlösa Guds härlighet och Guds kraft. Så att människor får uppleva att här finns det ett befriat område. Och Gud har bara lagt på mitt hjärta att vi ska vara med och befria platser. Vi ska vara med och befria områden. Och vi ska få uppleva, vi ska få skapa platser där Herrens hand och Herrens härlighet kommer att vila. Amen. Halleluja. Ett befriat Sverige. Ett befriat Sverige. Jag kommer att fortsätta att ropa till Gud om ett befriat Sverige. Jag kommer att fortsätta att ropa till Gud om väckelse i Sverige. Om jag så ska stupa på kuppen, så ska jag fortsätta i Jesu namn. Det behövs män och kvinnor som satsar livet i det här landet. Kära Gud, vi har blivit så ömskinnade i det här landet. Minsta kritik, minsta motstånd. Ja, nu vill inte jag vara med längre. Nu sätter jag mig hemma. Nu är det inte snälla i församlingen längre. Vi hörde tidigare att Jesus var inte snäll. Men han var god. Halleluja. Ora Kemrivenias. Jag ska säga, har man stått vid fronten i 38 år. Både här hemma men också ute i många andra länder. Har man stått ansikte mot ansikte med hedniska furstar och väldigheter och fått uppleva Guds ande och Guds kraft bryta igenom så att hela stammar har förvandlats genom Guds kraft, då tror jag också här i vårt land att vi kan resa oss i den heliga ande mot de furstar och de väldigheter som har ockuperat det här landet. Och vi kan säga, hittills men inte längre, nu vill vi uppleva andetjutelse, nu vill vi uppleva väckelse, nu vill vi uppleva frälsning i det här landet. Halleluja. Ora Kemrivenias. Halleluja. Och när församlingen eller Sion som står här får uppleva befrielse, då kommer Esusberg att bli dömt, läste vi. Esusberg representerar det naturliga, det kötsliga och det avfälliga. Esus sålde sin förstfödslorätt för en tallrik linsoppa. Och det står i Första Mosebok 25 och 34. Och Jakob gav honom bröd och linsoppa. Esau åt och drack och steg sedan upp och gick sin väg. Så lite värdesatte Esau sin förstfödslorätt. Och ibland får jag en känsla när jag kommer hem ifrån missionsländerna att många kristna värdesätter inte frälsningen. Man håller inte frälsningen dyrbar längre. Det är inte någonting som är så härligt och underbart, utan det har blivit mer av att frälsningen, Guds rike, Guds församling är något lite där vid sidan om. Men sina handlar om vad jag vill och vad jag önskar att få min tillfredsställelse. Precis som Esau, han sålde sin förstfödslorätt för en tallrik soppa. Jag har en känsla av att det är många som har gjort det i det här landet. Men jag tackar Gud för att vi lever i nådens förbund. Så många som har sålt sin födsförstorätt lever i avfällighet. Lever bara för att tillfredsställa det kötsliga och det materiella. Kommer få uppleva på nytt. Herren kommer över dem. Och de känner, vi måste bara bättra oss. Och vi måste få uppleva frälsning på nytt. Vi måste få uppleva upprättelse på nytt. Halleluja. Och vi ska uppleva att Herrens ande ska komma och döma Esusberg. Döma allt det här som tillhör det naturliga, kötsliga, avfälliga. Så att vi får bara bort det. Och Herren får upprätta sin församling. Så att Guds ande och Guds härlighet kommer och tronar ibland oss på nytt. Och så läser vi att riket ska tillhöra Herren. Och jag tror att när Herren får komma och Herren får använda sina tjänare och tjänarinnor. Och jag tror att Gud behöver resa upp både apostlar och profeter i det här landet. Varför blev det sådana reaktioner mot det här med det apostoliska? Varför förvrängde man det och försökte vinkla det på olika sätt? Vi hörde Johannes tala här om aposteln som fadern i Guds församling, faders hjärtat.
Och det här djupa sett så är det apostelns tjänst, det här faders hjärtat, omsorgen för Guds församling. Det är apostlahjärtat. Och vi behöver apostlar i det här landet som har omsorg om Guds församling, Kristi kropp och väckelseskeendet. Inte bara omsorg om organisationen, samfundet och allt detta. Utan omsorg om Kristi kropp, Guds församling i Sverige. Apostlahjärtat som rörs när man ser hur mycket det är som har gått snett. När man ser hur situationen är i många församlingar. Vi hörde en, vad ska jag säga, en Herrens tjänare här i tisdagskväll var det, Ove Lindeskär, som talade med en sån gripenhet och en sån smörjelse om vikten av att bli en sann församling. En församling som kan påverka. Halleluja. Och jag känner den här förmiddagen att jag vill bara uttala i den här konferensen att riket ska på nytt tillhöra Herren i det här landet. Därför att Jesus sa, på denna klippa ska jag bygga min församling. Och dödsrikets portar ska inte bliva henne övermäktig. Och så fortsätter han, jag ger dig himmelrikets nycklar. Vad helst du binder i himlen så är det bundet. Vad helst du binder på jorden så är det bundet. Halleluja. Och Gud reser upp befriare. Gud reser upp en församling som får tag i himmelrikets nycklar. Och vi ska vara med och binda. Vi ska vara med och lösa. Vad helst vi binder här på jorden, det ska vara bundet i himmelen. Och vad vi löser här på jorden, det ska vara löst i himmelen. Shembrozonias. Halleluja. Och det handlar om att resa upp församlingens dignitet. Därför att Petrus sa i första Petrusbrevet 2, kapitel 2, vers 9 och 10. I åter är ett konungsligt prästerskap. Ni är ett utvalt släkte. Ni är ett heligt folk. Ni är hans egendomsfolk. För att ni ska förkunna hans härliga gärningar. Han som har kallat det från mörker till sitt underbara ljus. Vi är inte vem som helst. Mose säger när det gäller Israels barn. Hur ska det bli kunnigt att vi är ett folk som utmärker sig framför alla andra folk. Om icke genom det att du går med oss Gud. Så vi kommer att utmärka oss framför alla andra folk. Och så ber Mose den här gripande bön. Gud, jag vill se din härlighet. Förlorar vi Guds närvaro, förlorar vi Guds härlighet, förlorar vi den gudomliga smörjelsen, blir vi som alla andra folk. Vi blir utslätade, vi förlorar sältan, vi förlorar ljuset och blir nedtrampade utav folket. Och vi har upplevt i vårt land att församlingen har blivit gjort till en nidvisa. Vi har blivit nedtrampade, vi har blivit hånade på löpsedlar och i tv-program. Men jag säger i Jesu namn, inte längre. Halleluja, Gud ska resa upp det konungsliga prästerskapet. Halleluja, Gud ska resa upp församlingens dignitet på nytt. Många församlingar förlorar sin dignitet. Många förkunnar har förlorat sin dignitet. Varför det? Man har flyttat över till Esöberg. Där man bara tänker på sitt eget, ser om sitt eget, ja, mig och mitt. Men i Jesu namn måste vi upprätta Herrens altare så att det blir slut med jag, mig och mitt. Det är inte jag, mig och mitt, det är Herren. Det är Herrens verk. Jesus sa, på denna klippa ska jag bygga min församling och dödsrikets portar ska icke bliva henne övermäkt. Jesus bygger sin församling. Och jag får vara ett redskap. Och jag bara säger till Herren, åh Herre.
Låt ditt ansikte lysa över mig. Låt din ande flöda genom mig. Jag vill bara vara ditt redskap. Jag vill vara din mun. Jag vill att mina händer ska vara smordet av dig. Jag vill att mina fötter ska vara smordet av dig. Gud, jag vill vara ett tempel för din heliga ande. Gud, jag vill vara med och proklamera ditt rike. Jag vill vara med och proklamera din ära. Jag vill vara med och proklamera din härlighet. Jag vill vara med och driva främmande här på flykten. Jag vill vara med och driva mörker på flykten i det här landet. Jag vill vara med och befria i det här landet. Jesus. Ora Shembrevenias. Halleluja, halleluja, halleluja. Men jag är medveten om att det räcker inte med några stycken. Det behövs många som träder upp på Sions berg som befriare. Gud behöver många överallt i vårt land som bara säger i sina hjärtan: Gud, jag ger allt. Gud, det har varit så mycket snarg nu och det har varit så mycket svårigheter. Det har varit så tungt. Men Herre, nu lyfter jag mitt hjärta till dig. Jag lyfter mina ögon upp till dig. Varifrån ska min hjälp komma? Jo, min hjälp den kommer ifrån Herren. Och när du börjar vända ditt hjärta till Gud, du börjar fokusera in Jesus och du börjar fokusera in den himmelska tronen, så plötsligt bara får du uppleva att Herrens ande kommer över dig. Det flödar in en ny vitalitet i din inre människa och du börjar stå upp på insidan och du börjar få upp dina händer och du börjar prisa och lova Herren och du börjar få tro för väckelse. Du börjar få tro för befrielse. Du börjar få tro för förnyelse. Och du börjar få tro för helbredagörelse. Därför att tron kommer genom seende. När vi börjar se på Jesus och vi börjar fokusera in honom, då är tron inget problem. Utan vi vet att han är mäktig. Han som uttalade att mig är given allmakt i himmel och jord. Och gå för den skull ut och göra alla folk till lärjunga. Döpande dem i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Och se, jag är med dig alla dagar inte tidens ände. Halleluja. Halleluja. Jag tar i för kung och fosterland idag. I Jesu namn. Shabrazon. Halleluja. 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 Åh, ett befriat Sverige. Väckes i landet. Skördetid i landet. Och jag vill bara proklamera ut det i hela andevärlden att tiden är inne för Sverige nu. Gud ska befria församlingar i Sverige. Gud kommer att resa upp nya församlingar i Sverige. Gud kommer att resa upp både apostlar, profeter, herdar, lärare och evangelister. Kära Gud, vi måste sluta med den här religiöst politiska debatten. Det är det som älskar den debatten. Och man kommer med sina teologiska finurligheter. Men Sverige kommer inte bli frälst genom dina teologiska finurligheter. Du kan vara så teologiskt djuplodad som helst. Det räcker inte till för väckelse i landet. Vi skickar våra insändare och vi håller på att träta och vi håller på att diskutera och vi håller på att debattera. Men det blir ingen väckelse genom att debattera. Rubens ätter höll stora rådslag, men Sebulon och Naftali, de prisgav sina liv på stridsfältets höjde. Och den sån skara Sverige behöver, en skara som är villig att prisge sig för kung Jesus. Halleluja. Ora Shembrevenias. Ora Shembrevenias. Lambrezonia, Lambrezonias. Halleluja. Riket ska tillhöra Herren. Det står i psalm 110, vers 2. Din makt spira ska Herren sträcka ut från Sion. Du ska häska mitt ibland dina fiender. Herren räcker ut sin makt spira. Och han gör det genom sin församling. Genom smorda ämbeten, smorda systrar och bröder räcker Gud ut sin makt spira. Du vet, humanismens ande har försökt att avväpna Guds församling. Ingen får ju liksom sticka ut och säga vad han tycker. Utan det har varit det här att var och en måste ju liksom få ha sin integritet. Och vi måste vara så försiktiga med så att inte människor blir sårade. Och man får inte tala om helvete för människor kan bli skrämda och så vidare. Det är bättre att skrämma dem nu. Så att de undgår helvetet. Kära Gud. Och det behövs eldsevangelister som predikar himmel och helvete, synd och nåd i det här landet.
Ora kämre vini, lämre zoni, alajdi vini. Så predika så att det sker som det skedde under metodistväckelsen när John Wesley predikade för 10 000 utan högtalare. Och det var en sån kraft och sån smörjelse så det fick varna folk som satt i träden så att inte de ramlade ner och skadade sig. Kära Gud. Halleluja, kämre zonias. Far, vi bara lovar dig, vi ärar dig, vi prisar dig. Jag önskar Daniel Wiklund, ska du bara komma till pianot och vi ska bara gå in i en liten stund här. Och jag bara känner att vi ska vara med här den här förmiddagen. Oh, kämre zonias, halleluja. Halleluja, amen. Halleluja. Oh, kämre zonias, halleluja. Kära, han tillhör befriarna, den här borden, där känner ni. Befriarna. Gud reser upp befriare i landet. Gud reser upp befriare på Sion. Vi ska bli av med Esusberg. Esusberg ska dömas. Och vi ska höja spiran. Spiran! Halleluja! Uramashem Rivenias. Uramashem Duas. Uramashem Rivenias. Ja, jag har med mig olja här ifrån Pensacola. Det var det jag upplevde, väckelse. Men nu ska Sverige uppleva väckelse. Jag bara känner den här förmiddagen att jag ska smörja alla som vill vara med och vara befriade på Sion. Och vara med och befria. Vara med och befria i familjen. Vara med och befria i församlingen. Vara med och befria i samhällen. Vara med och befria i städer. Åh, vi ska vara med och befria landet. Oda Samrivenias, halleluja. Oda Lamashamrivenias. Jag fick ett så starkt tilltal innan jag åkte hit så att jag inte vågat annat än att lyda. Och det var ett starkt tilltal, dels att Gud skulle använda mig i konferensen, och det har upplevt. Jag har upplevt att Guds ande har varit över mig som aldrig tidigare i den här konferensen. Halleluja. Och den tung smörjelse, kabod, betyder väl tung smörjelse. Halleluja. Så den sanna härligheten och smörjelsen, den tung, sluta med lätt och lagom. Vi måste sluta med lätt och lagom i det här landet. Därför är det ingen väckelse. Det är därför ingen genombrott. Det är därför ingen frälsning i det här landet. Vi har nöjt oss med lätt och lagom och religiös vassle. Men nu måste vi uppleva den tunga smörjelsen. Halleluja. Halleluja, halleluja.